Innan vi sätter igång med den här videon så har vi ett litet announcement. Exakt. Och det är att vi har skaffat såna här. Det här är ett par jävligt schyssta tröjor. Ja, vissa armarna också. Ja. Boom. Så här ser de ut. Står lite olika schyssta grejer. Orangea snören om man kollar liksom lite metall. Lite detaljer. Det här, alltså det är... Det är bra grejer det här. Schyssta tröjor. De här kommer vi att kränga... Den 25:e, den här månaden. Så vad är det, om 10 dagar typ? Ja. Vi har inte beställt, vi har inte heller så jäkla många på lager. Det är det som är grejen. Nej. Så det kommer vara lite först till kvarn. För att, ja, vi vill ju se först om det är någon som köper såklart. Ja. Innan vi börjar göra någon stor satsning. Exakt. Så vill ni ha en sån här, så köp dem. Så vet vi också att det är någonting som folk vill se. Så... Och om ni köper en sån här så är ju det självklart för att sponsra alla våra byggen och det vi håller på med, det vi gör videos med. Så att när ni köper en sån här, istället för att donera pengar till oss, så kan man köpa en tröja för att hjälpa oss att göra roligare saker på kanalen. För att Precis. Det vi gör på kanalen, det kostar ganska mycket pengar. Alltså alla såna här grejer, liksom, det kostar ju att göra såna här grejer. Så att det vore jättekul ifall folk kunde hjälpa till och sponsra oss så vi kan göra ännu roligare grejer på kanalen. Precis. Så, ni får hålla ögonen öppna den 25:e. Det kommer att annonsas mer på sociala medier och här så småningom. Exakt. Men som sagt, det är väldigt begränsat lagen i första vevan. Så, ja. Så vill ni ha en så får ni se till att klippa en direkt då. Men ja, vi sätter igång med videon. Yes. Okej, what's up allihopa och välkomna till den här videon som jag har längtat efter att göra. Jag med. Så in i helvete. Efter att paketet... Ja. Varit, först en vända i Irland, eller ja, det första paketet hamnade i Irland, ja. Så fick vi ju mejla till leverantören, ja. Och de skickade ut en ny. Så paketet gick kvar i Irland och han är säkert jättenöjd med sin rap. Ja, jag tror att han har nog nyligen rappat sin högstyrda Porsche. Ford Transit. Ja, förmodligen. Ja, men vi tänkte i alla fall att vi ska först och främst unboxa den, se hur den ser ut. Kanske prova att följa någonting litet bara för att se hur den, om den funkar bra liksom. Ja, alltså jag är mest taggad på att se hur den ser ut och hur den beter sig, vad är det för material. Precis, jag vill se glansen också. Är den riktigt glansig guldkrom? Ja. Jag är skittaggad alltså för öppnarna. Ja. Vi öppnar upp den här jäveln. Hitta vår är lättaste sättet. Jag tror att de här typ... Oh shit, det är riktigt såhär... Det är riktigt, man får en på rulle, alltså du får en... Det är inte bara att de har rullat ihop den. Det är en sån här... Ja. Det är så här, man kan sätta in en maskin direkt. Ja. Så. Och så här, när man hänger upp den. Okej. Oh shit. Det är så jäkla lång. Sådär. Bort med kartongen. Alltså det här är legit. Jävlar! Och det är en jäkla massa guldkrom. Och den är bred som bara den. Ja. Det här kommer bli så jävla bra. Ja. Det här är inte så lätt. Ja. Vi får se hur det blir på biljäveln helt enkelt. För biljäveln är ju fan rock. Ja, den är hela bilen är rak. Ja, det som är bra är att vi har en Volvo 940, ja. Vilket är den minst runda bilen som finns. Ja. Så att det borde vara den lättaste bilen också att rappa. Ja, jag tror inte det kommer vara några problem på panelerna att få till det så att det ser bra ut. Nej. Det här kommer bli bra. Alltså, färgmässigt på rappen så är det över förväntan. Ja. Men sen vet vi inte riktigt hur det är med för stretchen. Det är det folk snackar om. Det är därför man vill ha en kvalitetsrap. Mm. För att stretchen är mycket bättre och att den, alltså det fäster sig på olika sätt och, och det är därför man Ja, men vi får se helt enkelt, ja. Alltså att det här är ju inte direkt något som vi ska klistra på våran Ferrari eller Lamborghini. Nej. Och för många människor så kanske åker en BMW eller någonting som kostar typ max 20 000. Så kanske man inte vill lägga 20 000 till på en wrap, utan du kanske bara nöjer dig med att ha en halvdan wrap liksom. Ja. Så tror jag att man kan få till det så att det ser bra. Ja, alltså helhetsintrycket tror jag man kan höja det. Ja. Typ. Så vi får se helt enkelt. Det här var ett dåligt exempel. Vi kommer, i alla fall, vi kommer att få se när vi gör på bilen. Så får vi se på riktigt hur det ser ut. Exakt. Så att fan, vi börjar väl rappa nu. Ja. All right, då är vi här. Nu har vi 940 framför oss. Precis, rappen är med.
Och den ska på bilen, helt enkelt. Men är någorlunda tvättad nu, så vi tänkte bara typ... Vi tänkte att vi ger oss på den lättaste panelen först. Och förutom taket så är det nog i huven. Ja. För den är rakast. Exakt. För att liksom få lite känn på grejerna. Se om det går att få till. Vi förväntar oss inget perfekt resultat. Nej, absolut inte. Nej, alltså jag är nöjd om det blir liksom, om det ser någorlunda bra. Ja, om det ser bra ut på håll. Om det ser ut liksom. Ja. Det har varit jävligt coolt. Så nu står jag här och vi ska wrapa den här alltså. Vi har tvättat lite. Det syns inte, men den är tvättad. Mm, det är väl egentligen bara att vi sätter igång. Ja. Så får vi se hur det blir helt enkelt med tiden. Men jag tänker att vi börjar där och så får vi ta det därifrån. Ja. Det blir bra som fan. Så vi kör. Okej. Vi har nu påbörjat det här med att rappa. Och det går skit! Ja, Kalle sa det ganska bra där. Ja, men jag har fått sån ny respekt för folk som jobbar med rap nu. Det här är fan lite av en konst. Det är ytterst, ytterst svårt att få det perfekt. Sen så kan man ju också ana att rappen som jag använder inte är något vidare bra heller. Men liksom kolla, alltså vi plockar ju inte ens bort några grejer, utan det här är ju verkligen... Jag tänkte att skiter du plocka bort handtaget, då blir det lite såna här grejer. Ja. Jag tror att tar man bort handtaget, då blir det jävligt mycket snyggare. Men liksom, även fast vi... Om man tar en annan yta så blir det ändå lite märken. Lite bubblor. Här i julhusen var jävligt svåra. Jag tror att vi har kommit på en teknik nu för att lösa det, men vi får se. Alltså man blir bättre och bättre för varje panel. Som sagt, det här är första gången någonsin som ens har någonting med en rap att göra. Så vi har noll erfarenhet, alltså det här är verkligen noll erfarenhet. Vi har ingen som står och lär oss, vi har ingenting. Vi har bara kollat på YouTube-videos och köpt en rap. Alltså fattar ni, det här är så efterblivet egentligen. Men skitsamma, det är lika bra. Och om man nu ska öva, då är det lika bra att göra det på en snabb bil, en vinterbil liksom. Är det någon som faktiskt är duktig på att rappa, Så tänker jag att vi ställer upp kameran nu, kör en panel, så får ni skriva lite så här tips och tricks om ni kommer på någonting. För vi tar jättegärna lärdom om det är så att folk har några åsikter. Som sagt, vi är sämst och det är lite det som är halva poängen. Alltså vi... Alltid, learn by doing. Direkt. Så att, vi sätter igång med en till panel här. Okej, vi är tillbaka. Ny dag, ny rap. Samma rap. Det är samma rap. Ny dag. Taket. Nu är det taket. Det är den största delen på hela bilen. Jag är taggad som tusan. Det här kommer nog gå skitbra. Vi fick ju så här mycket gjort. Vi fick sidorna gjort i princip. Ja, men det mesta huvudet. Fick vi gjort i alla fall. Det jobbigaste. Ja, tror vi. Sen är det back and look. Jag tror att taket kan bli komplicerat för att det är en sån stor bit alltså. Ja, det kommer bli jobbigt och typ mittenpunkten och... Ja, men hålla allting uppe runt omkring och sånt där. Jävlar vad överflöd du har. Man vill ha en bård också. Guldbård. Den går för taket så går den ner lite på rutan så här. Ska vi inte göra så här? Så att det smälter ihop som ett. Man kör som en bård ner. Nej, för fan vad fult. Ja, det har varit jävligt fult. Jävlar vad fult. Det skiter vi. Två grejer som jag kan konstatera av det här, det är att jag vet inte om det är så att vi är jätte fruktansvärt dåliga på att rappa. Jag tror att det är det också, men det är lite så här. Dels så är vi jävligt dåliga på att rappa först och främst, men sen så tror jag att det är en jävligt dålig rap också. Någon kombination. Det är en bra kombination. Jag kan tänka mig att en bättre rap är lite mer förlåtande för en amatör. Att det är lite lättare att typ inte få det att se ut så här. Däremot så tror jag att om man är riktigt duktig på att rappa, då kan man använda den här rappen. Det tror jag inte ens är några konstigheter. Jag ska inte uttrycka mig för jag vet inte. Men det är vad jag tror. Men nu är det så att det är inte vi. Vi är ganska långt därifrån.
Nu har vi ställt upp bilen här i ett garage och jag tänkte att vi ska köra lite montage på den så ni får se hur den ser ut. Det ser ändå helt okej ut, jag tycker det ser ganska fett ut. Så jag tycker att vi drar ett montage, vi kastar in lite klipp och lite klipp på bilen och när vi sladdar och sånt där så får ni se hur fet den faktiskt är. Den är fet. Den är fet. Den är fet. Den är fet, men det finns ju lite skavanker. Ja. Men fan bryr sig, det är skitsamma, vi sätter igång montaget. Men som sagt så tror jag att man kan nog få till det så att det ser okej ut. Alltså om man inte är riktigt, riktigt petnoga, om man är duktig. Ja. Tror man kan få det så att det ser okej ut. Liksom. Ja, det är nog inga problem. Så jag fick ju till det så att det ser okej. Men jag känner så här att man får vad man betalar för. Ja. Om någon själv skulle vilja köpa den här rappen, så tänk på att man får lite vad man betalar för och ja, jag vet inte vad man ska säga liksom. Jag är inte proffs på rap någonstans. Nej. Men det känns i alla fall som att det är lite billigare. Det är lite budget. Du kan säkert rappa, alltså grejen är att du ska rappa ganska små grejer. Ja. Jag tror det funkar ganska bra. Ja, jag tror. Eller också raka grejer. Ja. Alltså till exempel den här var jävligt bra. Den var jävligt rak. Mm. Men så fort det börjar bli lite som kanter och kurvor och sånt där, då blir det problem då. Om man inte är jävligt duktig då tror jag att man kan få till det ganska bra ändå. Ja, men, exakt. Det var väl allt i alla fall. Ja. Har vi provat det här? Det var liksom, det har varit en dum idé sedan första början. Ja. Men vi vill ju prova. Så varför inte? Ja. Nu har vi gjort det. Men nu har vi en guldig 940 och det är hur mycket kul grejer som helst man kan göra med en guldig 940. Ja, exakt. Det duger i alla fall på liksom en vinterbil. Ja. Exakt. Ska ändå agera måltavla för stolpa liksom. Ja. Så man kanske inte vill ha någon svindyr rap ändå. Glöm inte att prenumerera på vår underbara kanal om ni vill se mer av det här. Det kommer komma sjukt mycket mer med den här Volvo-bilen. Det kommer komma sjukt mycket mer med andra bilar. Glöm inte att prenumerera på vår andra kanal. Som finns länkad nere i beskrivningen. Det var på mycket skit också. Ja. Glöm inte att gilla vin om ni gillar den. Och glöm inte att alla på sociala medier. Precis. Så syns vi helt enkelt i nästa video som antagligen blir en tågtuta. Ja. Ser ut som. Ja. Så att tagga in för den så syns du då. Peace.